Det här är Medieverkstadens hockeystudion och idag ska vi se matchen mellan Viking HC och Arvikas J18-lag. Jag har ingenting att spela för, men hur ska ni motivera er till den här matchen ändå? Nej, men jag menar vi har ju en cup att spela här, så det är en bra uppladdning att gå in med en vinst till cupen. Vad är svårigheten med att möta just Arvika? Ja, de är hårda i närkamperna, så det kommer nog bli en del fysiskt spel och så. Ja, jag tror vi spelar ut dem och tar 3 poäng då. Jajamän. Vad har du tilldelats för roll till den här matchen? Jag ska gå ner och jobba i sargerna, spela fysiskt, dela ut smällar och så kanske hänga dit en puck om jag har tur. Tack. Betydelselös match för Vikings J18-lag. Nu får vi se om man ändå kan motivera sig för hemmamatchen mot Arvika. Det börjar en aning avvaktande utan några superheta chanser åt något håll. När första rejäla målchansen väl kommer är det Arvika som väl får den och utnyttjar den. 1-0. Även det andra målet tillfaller bortalaget och man är det bättre laget och leder välförtjänt efter en första period där man får stopp på Vikings anfallsspel i ett tidigt skede och etablerar längre anfall än VOC. Viking försöker gång i inledningen av andra med alla vapen man har i arsenalen, men Arvikas målvakt är stor och tät. Istället kan Arvika dra ifrån ytterligare via en kontring som ger 3-0. Ett gäng vikingchanser och några Arvika kontringar senare och fortfarande med 3-0 underläge känner sig Vikings tränarstab sig tvingade att utnyttja sin timeout. Någon tydlig ändring i spelet syns dock inte till. I tredje perioden tilltar det fysiska spelet och framförallt är det Viking som försöker komma tillbaka in i matchen med en mer fysisk approach. Något vidare resultat ger inte tacklingarna, utan det snarare skälper än hjälper Viking och Arvika kan istället döda matchen totalt med ett 4-0-mål. Irritationen tilltar och domarna får större och större problem med att hålla spelarna i schack och känslorna håller på att svälla över gång på gång. På något sätt verkar detta ändå gynna Viking, för äntligen kan man göra sitt första mål för kvällen. Målskytt Pontus Nestorsson. Och äntligen lite jubel i Vikinglägret. Det fysiska spelet försvinner inte på något sätt och går ibland över gränsen, som i den här situationen som tvingar Viking till ett penalty kill. Man klarar av att döda utvisningen, men kort därefter gör Arvika ändå 5-1. Kristoffer Jonsson Sundqvist gör ett snyggt tröstmål och fastställer slutresultatet till 5-2. Men trots detta är det här en dag i mål för Viking.
Du som satt på bänken idag hade bra syn på spelet. Vad gick fel idag? Ja, du. Jag vet inte riktigt, men jag vet inte, farmor hade inte ställt fram maten idag, kändes det som. Det var, jag vet inte, vi var inte riktigt, nej, det var inte som vanligt. Ingen fart på benen eller, det var ingen energi i spelet. Men, ja, ska jag säga, en skitmatch, men det går antingen ner eller upp i serien, så ja, vi står stött på trean där. Du känner att resultatet inte spelar någon roll eftersom, ja, det var ingen betydelse. Nej då. Det, för mig spelar ingen roll. Jag värmde upp bänken bra idag och ja, om jag säger så här, matchen var inget att hänga i julgranen liksom. Det var inget top notch på den, utan det var ju som det var helt enkelt. Hur många fler mål skulle det blivit om du har spelat? Det är frågan där, man. 4 i alla fall. 5. Kanske. Man vet aldrig. Om jag är på hugget då kanske kommer ett skärt mål. Och ingen show på isen från dig, men här i micken i alla fall. Ja då. Tack. Tack. Ja grabbar, vad gick fel idag? Ja, passningarna satt inte på bladet och jag åkte för lite skridskor. Ja, vi har ju kommit från en sportlov här nu. Och vi har säkert, de flesta har inte tränat så mycket. Kommer hit bara en träning till gemensamt. Ja, det är inte så mycket vi kan göra. Ja, vi spelar för dåligt helt enkelt. Något konkret som ni kunde gjort annorlunda, känner ni? Ja, jag tycker i alla fall vi kunde tränat lite mer ihop. Men eftersom det var sportlov så blev det inte det. Mm. Ja, det var det. Men känner ni att det spelar någon roll? Det gjorde ju ändå ingenting för placeringen i serien. Ja, det är klart. Det är ju alltid en seriematch och vi krigar alltid om 3 poäng. Så. Ja. Och det är ju alltid kul att vinna den sista seriematchen för säsongen. Ja. Så det är jävligt tråkigt. Så här tätt inpå, kan ni snabbt summera era tankar om hela säsongen? Det har gått upp och ner för min del och för laget har gått också upp och ner. Vi började spela bra i början, sen kom vi in en svacka. Sen såg det som att vi började ta i fatt igen och så, men det räckte inte hela vägen. Ja, jag håller med. Härnäst väntar en cup. Vad har ni för tankar inför den då? Det ska bli jävligt kul. Kul att fortsätta spela. Spela mot gamla lag som man själv har mött i sin förra förening då. Och hoppas på att vi kommer jävligt bra i den. Ja, jag håller med.